해보고 맘마 too egg spicy 뭐 내다 너 달라 저디를 마찰로 가고 마달라 가고 달라 맛 가이 플레가레 올라 아헤 2x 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 你在这里干的那种不会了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 你在这里干
culo, ma non fare di tu. Da pula te venía en pa. Cera de tan alarma. Con mi la cera da. Lo tan ya cuadi ba. Uy la te amo con ana. O YouTube de la va. No me bachi el lomi de chevo. Baby Liam. Hey. Va la mo dar no. Ya helia. Te so amo ma. Ma, ahora mo mo. Dollar GoPro. Malah jom dia tanya. Baby kau? Kau pun dah. Betul. Wah, macam tak belayar nak me. Mereka jadi tu bawa me. Kau me kau ya. ใช่ครับดูนะแล้วให้บ้านเราคนเดียวบ้านเราใช่ไหมเนี่ยใช่เนาะเอาแต่กันแหละเรื่องมาหมูซักหมูบดเลยเหรอเบื่อเลยใช่ป่ะนะมีโกโปรเนี่ยมาเราเบื่อหน่อยแล้วว่าจะพาเราว่าชิชเช่นพลายเนาะ ยินดีต้อนรับเต้ชอดี้แต่เป็นน้องชอดี้ไม่ได้เบอร์อินอ๋อวิบ่าวเลยเลิกก่อนเลิกมือละกันเหรอยอเอ็งบุคคลธรรมชาติอย่างนี้อ๋อคนน้อชอดี้ชอดี้ก็ได้ไงยาคู่กันชอดี้แต่ต้องทำอะไรแต่เดือนละแค่นี้โอ้ตัวสารนอตีเลยติดจุดกันยันเดือนนี้นอนไม่จุดกัน เอาอย่าไปยืนหรอเนี่ยดูอะไรเนี่ยดูอะไรเนี่ยได้เห็นเลยว่าพระเฮลิ่งอะไรเห็นจังไม่เอาอีกเลยก็ยืนเลยนี่ก็ตัวเอ็กซ์มาเลยตัวเอ็กซ์ยังกันนั่นเลย อืมอาตาเห็นมันเจ็บเหรอวันนี้แม่มีคนอัดคลิปหรอมะอัดคลิปไว้มาเห็นละเรื่องซ้อมนายอ่ะมาช่วยหน่อยได้ยังไงมาขอรับด้วยฟังเรื่องโบราณกันทีนะ ก็ออกมาได้ไงให้ไปให้กี่เลยโอ้ยอะไรฮะรู้ไหมรู้ไหมเนี่ยอะไรเฮ้ยไอ้ส่วนอะไรเราตัดเลยแล้วแค่นี้โอ้ไก่ตาไอ้กี่วะเนาะแล้วพอที่มาเอาไปคิมชิมหนูพี่เราเนาะแต่มาเอาได้ตีเอาไปคิมชิมพี่เราไม่กินไม่บ้านเลยพี่เราเบื่อไปอุบิลิสแต่มาเอาวิเดอุบิลิสชอบแต่เนาะอะไรคิมชิมอ่ะอ๋อ Riktig koreansk. Riktig koreansk kimchi.
Det här är då. Så håller jag här då. Med ett mål. Daddy, mamma är där nu då. Och där nu då. Nej, mamma. För Thì chúng mua cái cơm mà ở về mua bao nhiêu à tụt bao à cái gì hết bao nhiêu mà đấy sập luôn là đã rồi giờ mua rồi để tao giờ bỏ vào cái khoản giờ bao nhiêu được bao nó ăn đủ rồi ăn vào là mua cái tao cũ đi mày thọ mày ăn kim chi mà Mm. Nu börjar vi kalla Willis. Mm. Börjar jag nå? Det börjar sig där. Tar det med att då eller? Då. Ja, ja. Det är bara mamma. Det är ju bäst för henne. Mm. Han är bäst för henne. Precis. Det är bäst för henne. Inte lägga. Det är bäst för henne. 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 Det Ja, men du. Du har tjejbörjat på dig. Vad gör? Ja, det är ju vad det är. Ja, men. Jag går på hävja. Jag går på gånga. Vet du, jag bor okej då. Jag bor igen. Jag är alla gärna. Jag har det med grönsakerna. Vi då la. Man bör. Okej. Vad är det här på det här? Det var kallt. Det är ju också. Kallt. Det var kallt här. Kallt till och med fel. Ja. Så. Om du vill jag kommer att blåda. Nej, bara kommer att. Se, se du ordet. Det är inte så mycket. Vad är det du gör? Vad du gör? Det är inte så mycket. Och låt det. Låt det. Så. Det är ju. Det är ju det. Bara mat eller på något. Vad du? Vad är det bara på? Bara på något. Och för att lära mig ordet. Men det på det. Ja, det blir omod där, jag vet inte. Det här är ju. Och vad är med till kaffe? Det är det här då, mina rum. Det är någon där, och vad är det här? Det är många här, det är många här, det är många här. Det är många här. Kemiker. Kemiker, det är många här. Jag vet inte, jag vet inte, jag vet inte, jag vet inte. Jag vet inte, jag vet inte. Jag vet inte, jag vet inte. Vad är det här? Det är många här, det är många här. Jag har helt satt här. Åh, vi lär in det. Jag vet inte, jag vet inte. Det är många här. Jag har inte Jag tror att det var det. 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 Jag t
打到炮眼了，你昨晚你还弄半天，看到出不去干，打炮。